bortre, nickas undan utav Habobi. Här kommer nya chanser. Så gör han med Fredin på bortre. Han tappar bollen. Fredin, kan du fånga in den? Kan du få in den i straffområdet? Det får han. Här då, 1-0. Ängelholm genom Emil Rydström som dröjer sig kvar. Emil Rydström, mittbacken Ängelholm, dröjer sig kvar. Fredin Stojanovic upptäcker honom på målskytten Rydström som lyfter in den här gången. Andra bollen då, hittar Karlsen. Oddevall kan rensa knappt. Ängelholm tar emot. Vänder om på en femöring. Att kriga på för Oliver Stojanovic. Fredin kommer till skottläge. Kanske det gör han. Och på borte. 2-0 Ängelholm genom Alex Zimbowski. Återigen en krigarinsats från Oliver Stojanovic Fredin. Och på blott 1,5 minut har Ängelholm mer eller mindre dödat den här matchen. 2-0. Och Oddvold kallar till kvartssamtal. Felix Pettersson. Hela Ängelholm står i princip på en linje vid målområdet. Kommer det ett kvitteringsläge med Sand. Det är Bessie Malimi som skjuter in Oddvold i matchen. Och det är återigen alltså en andra... Ido kommer inte förbi två ängelholmare, men stappar upp andra bollen, gör Zubi, den är inbyte. Kommer de, åh det är ett Hussein-i, Hussein-i, 2-2! De ställer läge med mycket energi för Oddvold och då är man i kapp.